Hej och varmt välkomna till en helt ny video. Den här videon är lite speciell och jag är sjukt uppspelt och jag är sjukt taggad inför att göra den här videon. Jag ska testa snus idag, som ni säkert har läst titeln, och det är inte vilken snus som helst. Det är en ganska unik snus, vilket gör den här videon lite mer speciell än vad det redan är. Och så om ni läst titeln så ser ni vad det är för snus jag ska testa. Det är så många som har tipsat om den här snusen. Det här blev ganska spontant. Jag satt på jobbet med min polare och vi pratade lite om snus, att jag hade testat kapten och sådär, och vi skulle kolla hur mycket liksom en dosa kostar, för vi pratade om det var budgetsnus eller lite. Vi visste inte priset på snusen liksom. Så jag gick in på snusbolaget och kollade lite, och direkt på första sidan så såg jag Lundgrens Österlen Summer Limited Edition, och jag tänkte vi måste köpa. Så jag beställde en till mig och en till min polare då. Man får bara köpa två per kund, två doser då per kund liksom. Och jag måste redan säga nu att jag är sjukt lökig. Det är typ 30 grader ute och det är strålande sol. Det är nice, det är riktigt chill. Men idag i alla fall, dagen till ära, fredag, idag ska vi testa Lundgrens Österlen Summer Limited Edition. Jag hämtade ut den här igår och jag är sjukt taggad. Så här ser då boxen ut. Så det kommer bli liksom ett snustest och liksom en unboxing av den här Lundgren så. Och det kommer vara lite mer seriöst än vad det brukar vara. Så det ska bli väldigt kul. Så här får man då en låda, och den här kostar då 200 kronor. En dosa för 200 kronor. Du får liksom en trälåda och sådär. Så 200 spänn för en dosa. Ja, ni kanske tänker så här, det är ganska mycket pengar. Det är väldigt mycket pengar för en dosa, men jag tycker att det är en väldigt rolig grej att testa. Eftersom jag gillar snus och det är kul att göra snusvideos och ni verkar tycka om att kolla på dem. Så jag tänker, varför inte lyxa till det en dag i alla fall. Så här har vi då lådan, som ni ser. Summer Edition Lundgrens Österlen 2020. Och jag vet inte exakt hur många doser de har gjort, men det är ju en liten upplaga då man bara får köpa max två stycken doser per kund. Och de kanske redan är slut nu, jag vet inte, men jag beställde dem direkt när jag såg dem, för det var ingen tvekan om saken. Jag kommer läsa lite på baksidan, jag kommer läsa lite grejer här. Det står så här: Österlens smaker. Till Lundgrens Österlen har vi inspirerats av både röda äppelsorter som Ingrid, Marie, och gula varianter som Gravensteiner. Denna smakpalett ihop med våran noga utvalda tobak ger snuset sin fruktigt söta och syrliga touch i kombination med den mörka balanserade tobakskaraktären. Vi hälsar välkommen till Österlen, Lundgrens sommardestination 2020. Master Blenders. Så är det en liten text här, jag vet inte hur mycket man ser, vad så att säga. Det är riktigt varmt i alla fall, och jag tycker vi öppnar den här nu. Jag ska inte dra ut på det alldeles för mycket. Nu skrynklar jag ihop den lite där, men skitsamma. Här öppnar vi i alla fall. Så öppnar vi så. Jag tyckte själva kartongen i sig var ganska cool också. Men här har vi då, ska ni se här. Oj, här är kartongen. Här är då lådan i kartongen. Så det är en låda och en till låda. Så här ser den då ut. Inspirerad av Österlen. Blommig smak av äpple, och jag tror att det kommer vara riktigt nice. Jag älskar snus med liksom schysst tobaksmak. Jag gillar Lundgrens och jag gillar äpple, så jag tror att det kommer bli en ganska schysst kombo. Men vi får se helt enkelt, och då drar vi ut den här lilla lådan. Oj, väldigt fin. Vi öppnar här. Här i ligger det lite grejer också. Åh, det är spännande. Åh, fy fan, jag ser dosan. Vi ska kolla på de här först. Här får man lite såna här grejer då. Det är väldigt lyxigt, det är fan nice. Här har vi då dosan, en röd dosa. Så där ser det ut, och här har vi dosan. Och den här dosan, det ska jag visa. Här har vi snus jag brukar snusa, det är en vanlig dosa, en extra hallonlakris. Här är Lundgrens dosa. Som ni ser så är Lundgrens dosa, den är mustig. Det är en riktig mastodont till dosa. Och som ni hör, det är inte vanlig plast va? Det här, det låter lite som att det är metall eller något aluminium. Blommig smak av äpple inspirerad av Österlen. 200 kronor, Lundgrens Österlen, så här ser den då ut. Ja, det är mäktigt, det är riktigt mäktigt. Vi kommer öppna här nu. Okej, nu kör vi. Kolla på det här alltså, kolla vilken dosa. Här har vi då prillorna, ligger huller och buller. Och vi doftar här, det doftar snus. Och fan, jag lökar väldigt mycket, jag ber om ursäkt. Det doftar ju snus, det har liksom en mild och ganska liksom tillbakadragen tobaksmak, eller tobaksdoft. Prillorna, samma liksom klassiska liksom Lundgrens prillor, som jag för övrigt tycker om väldigt mycket. Och det luktar lite fruktigt, det doftar nästan lite, det doftar lite äpple där. Det är någon liksom syrlig ton som liksom smyger fram, och det doftar äpple. Vi tar en prilla nu, 200 kronor, tänk på det, en dosa 200 kronor. Men det är en så rolig grej att testa, det här är riktigt kul, jag är så glad att jag fick tag på det. Så då kör vi här, Lundgrens Summer Limited Edition, Österlen 2020. Trevligt. Och så stänger vi dosan här, alltså den här dosan, den är grym. Den här kommer jag ju spara såklart, och lådan och allting, och kanske förvara liksom lite snus i, eller bara spara. Nu lägger vi ner dosen här på dens rätta plats i lådan. Nu var det ju liksom två olika grejer i ett. Det var ju liksom, nu blir det ju snustest och så blir det en unboxing, och det är väldigt, väldigt kul det här. Jag tycker det är riktigt roligt med sådana här liksom unika snuser med unika smaker, eller om det är så här liksom en liten upplaga eller en, liksom en limited edition snus. Jag tycker det är riktigt kul. Och Lundgrens liksom, jag gillar Lundgrens, så det är perfekt. Prillan låser väldigt skönt. Jag gillar ju som sagt Lundgrens prillor. Jag tycker de är en blandning mellan olika prillor. De liksom själva påsen, eller själva, vad ska man säga, prillan.
i sig, eller det som täcker om snusen då, är lite rivig ibland, men jag tycker det är nice. Och sen tycker jag att Lungers har ganska bra sälta. Det är det jag gillar med Lungers. De har bra liksom tobaksmak, de har bra liksom inslag av det de ska ha inslag av, och de har liksom bra sälta. Det är liksom ett bra bryt. Om man snusar som mig, hallonlakris, det smakar bara hallonlakris och lite tobak, då kan det vara skönt med någon liksom som är lite mer pushy i smaken så att säga. Det är riktigt varmt alltså, och jag ska snart iväg också, sätta mig på ett berg och bara njuta, dricka lite bubbel och kolla ut mot Stockholm liksom. Det är trevligt. Det har inte kommit fram så mycket smaker än, och jag var liksom inte inställd på att den här snusen skulle vara den godaste jag testat. För jag vet den kostar en del, och då tänkte jag så här: visst, det är en limiterad utgåva, den kanske inte kommer ha världens godaste smak, men det är en rolig grej. Det är mer en rolig grej att det ska liksom vara världens godaste snus. Jag gick in med den här inställningen att det kommer vara en bra snus. Jag visste att den skulle vara bra, och den är riktigt bra. Prillan la sig fint, jag älskar Lundgrens prill och jag älskar smaken. Det är bra tobaksmak, ganska tillbakadragen och ganska dov smak av äpple. Man känner ju att det är med smak av äpple, eller inslag av äpple då. Den är lite syrlig, liksom lite sur, och man känner vad man snusar i alla fall. Väldigt god i alla fall. Jag kommer suga på den här prillan ganska länge. Jag tyckte den var riktigt bra, och hela liksom paketeringen av den här dosan och själva dosans liksom utseende, jag tycker det är skitkul, och det är väldigt kul att testa sånt här. Och jag vet inte om jag är en av de första i Sverige på YouTube som testar. Det är inte så många i och för sig YouTubers som testar snus på YouTube, men jag vet att Har du snus skulle göra en sån här video. Jag vet inte om de har släppt den än, jag har inte velat kolla, men jag tror att de har släppt den kanske. Jag tror de släppte den igår kanske. Och jag släpper den här videon nu idag när jag spelar in den här videon, för att jag vill få ut den, för jag är så taggad och jag är riktigt uppspelt. Lägger man tungan nu på prillan så smakar det ju äpple. Smakar äpple med lite tobak. Det är en väldigt liksom behaglig smak och en väldigt bra smakbyta snus skulle jag säga. Och Lundgrens överlag gör ju väldigt bra snus. Jag tycker alla liksom Skåne, Norrland, västkusten, fjällen framförallt, är en stor favorit hemma hos mig. Den gillar jag verkligen, och funderar på om jag ska köpa en stock nu till slutet av augusti då. Men den här snusen, om man jämför den här som jag alltid snusar dagligen, så är den, alltså den jag snusar nu, mycket godare. För jag tycker den har en bättre tobaksmak. Prillerna är ju lite skönare tycker jag, och det är mer sälta. Och jag gillar det här syrliga som kommer fram från det här röda äpplet och den här österlens smaken. Jag tycker det är väldigt gott, och det var väldigt bra snus. Skulle det här inte vara en limited edition snus och den skulle kosta liksom 200 kronor vanligtvis i butik, då skulle jag aldrig köpa den, för 200 spänn är väldigt mycket för en dosa. Sjukt rolig grej. Har ni inte testat den här, finns den fortfarande på tag på, och ni inte har testat den, köp den om ni har åldern in och ni känner att ni vill testa. Det är en väldigt rolig grej i alla fall, och det är inte någonting man gör ofta. Så 200 kronor absolut, det kan man ju diskutera, men väldigt god snus. Som sagt, Lundgrens levererar alltid bra snus mer eller mindre. Och jag tyckte den var väldigt god, fräsch, liksom en perfekt sommarsnus. Jag skulle lätt kunna ta några såna här priller till, liksom, till en flaska Moët, eller ett glas Moët i alla fall. Eller någon liksom schysst kava eller vad man nu vill ha. Nu kommer jag liksom betygsätta både dosan och förpackningen, och eller lådan då, och smaken. Och vi kan börja med förpackningen, hur den är liksom paketerad. Jag tycker det var väldigt coolt, och väldigt snyggt, bra upplagt liksom. Så där kommer jag kommer ge den en 8 av 10 där. Och dosan kommer ge en 10 av 10, för den var riktigt schysst. Det var bra material, den var väldigt fin när man öppnar den. Och liksom texten och hela stilen på dosan, väldigt schysst. Och prillan och smaken i sig, väldigt bra. Jag kommer ge den en 9 av 10. För det här är en av de bästa Lundgrens. Jag kan säga att det är den bästa Lundgrens nu. Den här och fjällen. Jag tror att den här är lite bättre än fjällen. För jag gillar liksom den här syrliga äppeltonen som bara liksom smyger fram. Den tar inte över för mycket. Man vill fortfarande ha tobaksmaken, vilket de har lyckats med. Det är mycket tobak. Eller mycket. Men det är en stadig tobaksmak med det här lilla syrliga i hörnet, som gör den perfekt liksom, tycker jag. Så 9 av 10 liksom. Det är en av de bästa snusen jag har testat. Och nu kanske ni tänker såhär, du säger det för att den är limited edition, då har jag köpt den för dyra pengar. Men jag tycker den var väldigt god. Och jag gillar ju Lundgrens överlag. Jag brukar oftast ge Lundgrens 7-8 liksom på deras vanliga snuser då. Så, men jag tycker den här var väldigt bra med det här syrliga som liksom bryter av det här, den här sältan och den här tobaksmaken som stiger fram. Så ja, det var mitt lilla test av Lundgrens Summer Edition, Limited Edition, blommig smak av äpple inspirerad av Österlen. Lundgrens Österlen 2020, väldigt kul. Och som sagt, har ni inte testat den här, gör det om ni har åldern inne. Och jag vet inte om den finns tag på längre. Jag vet inte hur många de har gjort. Det var någon som sa till mig att det fanns 5000 doser. Kanske det gjorde, men jag tror att de 5000 doserna kommer att ta slut ganska snabbt. Jag beställde den här i början av veckan, och nu är det fredag, så de har säkert gått åt. Men väldigt kul, Lundgrens Österlen i alla fall, limited edition. Sjukt kul att testa den här unik snus. Jag kommer hålla mig uppdaterad och liksom fixa liksom lite mer unik snus. Och den här har faktiskt Mang inte sponsrat, den här köpte jag själv. Men väldigt kul i alla fall. Så Lundgrens Österlen. Tack för att ni har kollat på den här videon. Vill ni se mer liknande videos där jag liksom testar mer liksom unik snus, eller där jag bara gör vad som helst, skriv det i kommentarsfältet. Och vill ni se en vlogg där jag snusar Siberia i typ 24 timmar, skriv det också. Tryck på tummen upp och glöm inte att prenumerera. Tryck på din klockan. Vi syns när vi syns. Hej.